Här står jag med Johan Mattsson. Måste väl först fråga, hur gick dagens träning? Tycker jag gick bra. Mycket skott, mycket spel. Det var riktigt roligt att träna faktiskt. Ja. Är det din tur att vakta kasse mot ditt gamla lag imorgon? Får jag säga det, eller? Det är upp till dig själv. Ja, nej, det får du fråga Mattsson i så fall. Det är så? Ja. Ja, du stod ju inte mot Mora heller senast, men då hade du en möjlighet kanske att kika lite upp mot de fans som hade åkt ner dit. Ja, det var riktigt kul att höra framförallt. Det var en riktigt bra inramning där i FM Mattsson. Det var kul att se och höra. Det hördes bra på plats. Det hördes bra genom tvn som jag själv, men jag inte kunde vara där nere själv då, men de skötte sig. Ja, gud ja. Det var bara en klack i den hallen. Man kan säga så att det pågår en ganska tuff debatt nu på Lövens forum gällande målvaktens betydelse, eller målvaktstränarens betydelse för målvakterna. Och vissa hävdar att de inte har så stor betydelse, att det hänger bara på att är målvakten bra så är det för att han är bra, inte på grund av målvaktstränarens pedagogik eller något sånt där. Vad kan du säga i det ämnet? Jag tycker målvaktstränaren är jätteviktig faktiskt. Liksom bara ha ett bollplank och kunna snacka med hur viktigt som helst. Och istället för att man kanske famnar där i mörket och vela på sig själv. Hur gjorde jag den där situationen? Varför blev det mål där? Så tar man och snackar ihop. Liksom, och så här såg det ut. Det här kunde det gjort annorlunda. Så för mig så är Peter jätteviktig. Han har bidragit till att du ligger fyra i målvaktsligan. Kevin ligger femma. Och hård av det. Hur hade det sett ut om han inte hade varit på plats? Han har ju definitivt bidragit till det. Och hade han inte varit på plats så ja, det har jag ingen aning om. Det kanske hade gått jättebra. Men jag tror på lång sikt så tjänar man väldigt mycket på att ha en bra målvaktstränare. En målvaktstränare som är på plats mycket. Ja, som sagt, Södertälje imorgon. Har ni scoutat dem på något sätt? Eller har du mycket insyn i hur de är i och med att du ändå trots allt är därifrån? Ja, scoutat. Vi har ju pratat lite om hur de spelar och hur de har haft det här på slutet. Det har gått lite tufft för dem. Så det har vi ju lagt märke till. Sen, ja, spelare. Det är vissa som jag har lite info på som jag har spelat med. Men det är ju ett ganska nytt lag, om man säger så. Så det är väl inte 100% det där. Men vissa har jag info om. Det har jag. Blir det så att ni som målvakt agerar olika i försvaret beroende på vilket motstånd ni har, eller har ni liksom en försvarsmall som ni följer mot i alla matcher, eller hur tänker ni? Ja, alltså försvaret ser ju likadant ut tycker jag inför varje match. Det är klart att man om man möter ett kontringsstarkt lag som Hästen till exempel, då får man ju gå in med en liten annan gameplan och vara med på det, men vi har inte ändrat runt liksom på några positioner eller sånt för att matcha något annat lag. Det har vi inte gjort än så länge. Ja, hur ska ni nog bära råd imorgon för att se till att segerstreaken fortsätter att bli fyra raka matcher? Gå ut och visa att det är vår hemmaplan från start och verkligen köra första 10 och liksom inte ge dem någon luft alls. Då kommer det nog gå vägen, tror jag. Låter jättebra. Tack för att du ställde upp. Tack.